Hej och välkomna ska det vara till en helt vid öppning kanal. Idag kör vi det här sniper-modet, one-shot tror jag det heter. Det är alltså solo mot squad. Vi har en kista här. Jag tror att det var ett par som, i alla fall en till som droppar åt ett talet. Jajamän. En till. Nej, nej! Jag fick bara upp ett skott. Åh, oh, din lilla videkaka. Aj. Vi sticker ner till hamburgaren då. Åh, nej, den kista kvar där inne. One shot hette detta, tror jag. Det är egentligen squads, men jag tycker det är roligt att köra själv. Så solo mot squad. Hallå team, vad är det som händer? Linbana, skärp dig. Där nere har vi någonting. Där man faktiskt bokstavligt talat blir one-shotad oavsett vilket du vapen har. Oavsett om det är grönt eller blått eller lila eller gult eller whatever. Så i den här videon, gott folk, behöver ni inte säga att jag missade någonting. 12 skott. Det borde räcka ett tag. I alla fall till en kill. Stå still. Nej, så hade han ingen ammo. Nej, det är så jäkla kaos. Det är så jäkla kaos. Rip. Alla bara hoppar runt och döda. Eller försöker skjuta varandra. Jag har ju en lite speciell loadout som jag tycker om. I det här gameboardet. Ballonger nu. Åh! Det var inte jag. Det här var snyggt för alla fick han där. Ballonger nu på trean där. Eller en autosniper. Eller semi-sniper, då hade vi våran loadout. Vart? Kom igen! Då hade våran loadout varit top-notch. Hunting rifle är definitivt en av de... Eller det bästa. Det absolut bästa att ha i det här gameboardet. Åh! Oh! Jag trodde inte det skulle vara en träff faktiskt. Då har vi en här uppe, va? Va? Har jag redan fått 6 kills? What the fuck? What the fudge? Här har vi den, gott folk. Semi-snipern. Så här, gott folk. Det här är en bra loadout. I det här gameboardet. Tycker jag. Vart är du på väg? Where are you going, son? Jag har en till som sniperar mig uppifrån berget. Dead. Undrar om inte det är han som... Nej, kanske inte. Jag tänkte om det var han som överlevde där uppe. For fuck's sake! Tur! Woo! Go that streamer boy! Eller girl, eller vad det nu var. I det här game så har man ju också lite... vad heter det? Man tar ingen fall damage. Ah, där är du. Oh! Oh la la! Man tar ingen fall damage i det här. Och man, det är lite mer gravity. Eller lite mindre gravity kanske man säger. 9 kills! What? Det är helt... Det här gameboardet är så sjukt ballt. Jag har suttit och spelat detta hela morgonen. Man behöver inte vara rädd för att ta en ballong nu i detta gameboardet heller. I och med att man inte tar fall damage när man ramlar. Så även om någon skjuter sönder min ballong nu. Eller om det går sönder. Eller om jag släpper den. Så... Tar man ingen fall damage. Tada! I'm still alive. De här är ju också mycket snabbare game modes. Eller, inte game modes som är snabbare, men det är snabbare matcher. Ja, typ en vinn från början till slut tar typ 12-13 minuter någonstans. Istället för 20-ish.
Gott folk, ni får jättegärna lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer utav det här gameåret. Ni får jättegärna använda min... Oh, den där ska vi ta. Min creator code om ni känner för det. Nej, men på riktigt, ni får jättegärna skriva en kommentar om ni vill se mer utav såna här game modes. Jag tycker att game modesen i... Nej, vad gör du? Vad gör du? Någon som tog min airdrop här. Dead! Jag älskar det här game modet. Det är så jävla roligt. Oh. Jag har inte... Har jag farmat någonting? Har jag använt min pickaxe den här rundan? Eller är det bara material från folk? Jag är nästan fullt på trä och sten. Halvfullt på järn. Jag tror inte ens att jag använt min pickaxe hade talat. Vi borde döpa den här videon till... Om vi vinner så borde vi döpa den till... Fuck it, jag kommer lägga ut den här videon om jag vinner, tror jag. Sjukt att jag sitter i början där. Nej, vi skiter i det här. Jag tänkte jag skulle använda... vad heter det? Riften där. Men då flyger man upp i himlen och då tar man massa skada i onödan. Nu hade jag i och för sig... Jag hade säkert hunnit det ändå, men jag vågar inte chansa. Det var onödigt. Nej, men som sagt, ni får jättegärna skriva ifall ni vill se mer av sånt här. LTM och game modes är det rolig. Är en av de roligare grejerna i Fortnite, tycker jag. Och även om jag inte vinner sådana här matcher så lägger jag gärna ut dem ändå, om ni vill. Jag tror att det är ett par stycken kvar borta i Dusty faktiskt. Men jag drar mig lite för att lägga ut avsnitt som jag inte vinner. För att det är så många som tycker att det är tråkigt att se på någon anledning. Och jag förstår det. Lägger man ut ett avsnitt där man kommer på 18:e plats och... Inte vet jag. 15:e plats så är det väl inte så roligt kanske. Den här Silent Snipern dock. Den är riktigt nice. Jag hade en Legendary förut. Du missade en Legendary! men i och med att man dör på one shot så spelar det ingen roll. Med Silent Snipern då vet man inte vart man skjuter ifrån ifall man är en bit bort. Så det är ganska nice. Så jag lite bandage. Enda anledningen till att jag tar de här bandagen är för att ifall det blir en fight i slutet och man blir utpressad i stormen så ska man i alla fall ha full HP där. Jag menar, det enda sättet som man egentligen kan ta skada av i det här gameåret är väl mer eller mindre bara pickaxe typ. Och stormen. Pickaxe och storm. Du tar ju ingen fall damage. Traps dör du direkt av. Granater finns inte. Ja, pickaxe och storm. Alltså man kan ju ta skada av allt andra också, men det jag menar, det enda man kan dö, eller ja, det man kan ta skada av och inte dö så att säga. Oj. That missed though. Det var länge sedan jag körde med den här skinnet. Arctic eller vad hette det? Det passar så galet bra till de här vingarna. Very nice indeed. Jag hoppas att lägga till mer skins till vapnena. Jag skulle vilja ha mer olika färger. Oh, hallå du? Nej, det var någon i luften där. Jag skulle vilja ha typ så här vita vapen eller svarta vapen eller... Är det de två sista teamen här? 4 mot 4, det har varit nice. Få alla här bakom. Woho! Förmodligen så var det bara en här. En till... Nej. Jo, en till måste ha dött i stormen då, eller? Nej, där är du. Ska vi fälla ner han? Jag vet inte varför, för att han tar inte ett fall över sig då. Hey! Stop it, yo!
Det hade varit sjukt snyggt för att träffa med snipern i luften där. Eller vad säger jag, med silent sniper. Nu skjuter de på mig från alla håll och kanter där. Nej! Oh! Jag skulle precis skjuta i luften. Men jag blev denied! Som sagt, jag vet inte varför jag plockar upp blott hunting rifle egentligen, för det gör ingen skillnad. Det sitter i ryggraden. Att alltid plocka upp det bästa, den bästa färgen. Tre pers kvar förutom jag då. Gott folk, jag har en feeling. Eftersom om de inte är här i samma lag, vilket de inte är, så tror jag vi kan eventuellt ta hem detta. Dead. De flesta gångerna... Hallå! Är du ute och flyger? De flesta gångerna jag har dött i det... Oh. I det här game-modet är när jag har mött på fler folk än en, liksom. Att jag har mött på en squad som kan skjuta mig från olika håll när jag inte kan ta mig någonstans, liksom. Känns som att det är en mot en nu, va? Om inte de två är i samma lag. Alltså den här semisnipen gillar jag bara på när folk är ganska nära och man kan snipa dem snabbt. Långa avstånd är den inte. Okej. Okay. He died. Vem var det som dog? Var han i luften? Ja, det var det. Ja, då är det en mot en då. Sweet! Om jag vinner det här gott folk så är ni tvungna att lämna en tumme upp. 5000 tummar upp! Oh. Nu har han plockat upp en semisniper där. Nej! Han hade varit så jävla snyggt ifall han hade fått den där. Nej, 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 nej! Woho! That window! Den snipen går folk! Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och som sagt, vill ni se mer utav det gameåret så spelar jag gärna in fler avsnitt och lägger ut dem framöver om ni vill. Får skriva en kommentar. Men som sagt, vi ses imorgon i något annat. Ha det bra nu! Hej då!